Yes, I know, I need a haircut. Det var ett tag sedan du och jag träffades nu, men nu är jag här igen och vill göra en liten video. Det är nämligen så att Jakob, Linda och David kommer idag. Jakob från Pixelpie, Linda som är Sovery Linda på YouTube, och David som är Polygonprättot, han är också med i Pixelpie. So this is gonna be a fun gathering. Vi ska på Comic Con och GameX, i alla fall idag och imorgon. Sen på söndag vet jag inte, vi säkert då också. Vi får se, nu ska jag gå och möta dem. Jag har hämtat upp alla fuckers. Och den där. Nu ska vi åka hem till den vackraste staden. Eller hur? Ja. Är det där en blindkäpp eller vad? Ja. Det ser ut som en blindkäpp. Jag ser dig. Och då kommer vi till paradiset. Åh nej. Oh, nej, det är dags. En brinnande himmel. Hur mycket älskar ni Solna Centrums perrong nu då? Ungefär lika mycket som jag älskar analklåda. Åh, jag har hört att du älskar det. Ja, det är min favorit. Jag har hört att du älskar Solna Centrums station. Hatar det. Jag vet inte varför. Linda, visst är den fin? Nej! Bara jag som uppskattar det här vackra. Ja, det är det! Vi är hemma! Emma! Sup, man? What's up? What's the bro, po? Yeah? Yeah? Always. Somebody. In every. Body. Right? Vänta lite. Jag måste bara byta mitt tröja. Filmar du? Ja. Fan, filmar du först? Stäng av kameran. Det är en ny dag nu, för jag filmade typ ingenting igår för att jag orkar inte det. Så jag klipper upp det här till en video istället. Wow, det här är lördag. Igår var det fredag. Nu kommer vi igen. Där ska vi träffa den bästa. Walt Jr. Because you love it. I know you do. You're gonna ask him if Breaking you can. Bad, awesome. You're gonna ask him if you can kiss him. If you can kiss. Ska du kyssa honom eller vad säger du? You can. Ska jag? Yeah. Han är ju faktiskt min typ. Ja, jag tror det. Ja. Jag har inte prövat med kille tidigare, men om jag ska pröva så. Ja. Yeah. Då kan man ju lika gärna ta honom. Ja, men du kan lika gärna ta kändis. Ja, jag kan filma. Men man har chansen. Jag kan filma, det blir nog en bra film. Vilken till kändis? Han är känd för att vara pojke. Som Danny Radcliffe. Danny Radcliffe, kallade honom Danny Radcliffe. Jag sa Daniel. Ja, han sa Daniel. Du hörde Danny. Du har en sån här... Danny Radcliffe. Du har liksom såhär, men smeknamn på honom och så. Ja, men seriously. Smeknamn basis. Jag är inte bi och jag är inte homo, men goddammit. När jag ser honom i horns. Då blir du horny. Då blir jag lite horny faktiskt. Well, suck my dick. Vi har varit på Comic Con ett tag nu idag. Fast jag har inte filmat någonting, vi har inte gjort så jättemycket kanske. Jag vet inte. Nu ska vi i alla fall titta på RJ Mitt när han ska snacka. Det blir kul, eller? Ja, jag är jättefett. Ja, men. Nu har vi tittat på honom och han snackat och svarat på frågor och sånt. Skit. Vad kul. Vi fick inte filma under. Don't video the actual talk. Jag tänkte filma lite grann. Jag gjorde en Snapchat, men det var kul. Jätteroligt. Jag och den här snubben sitter i pressrummet. Ni såg att jag har samma skjorta som jag hade sist jag var med. Jaha. Efter hela tiden. Så jag löker runt och tvättat den ens. Jag vet faktiskt inte vad vi gör. Vad håller vi på med, fäller? Jag sitter och tar av mig skorna och filmar lite och väntar tills de har filmat klart. Ja, precis. Det stänger ju om en och en halv timme. Men vi sitter nog här en stund. Så fan, jag är hungrig. Är inte du det? Jag har inte ätit på hela dagen. Jag bara... Jag har ätit en sportlunch. Jag har ätit en macka. Men jag är ganska törstig också. Jag är väldigt törstig. Jag har med mig någonting att äta i alla fall. Vet du vad det är? Choklad. Treo. Lindrar snabbt och effektivt. My pen is good. Everybody has a podcast, you know. Everybody. Det är inte långt ifrån sanningen ärligt. Hey, det finns ju en podcast, Filip, som vi inte nämner vid namn. Som bevisar heter... att vem som helst får lov att ha en podcast. Och den borde inte alla få. Vi borde vara liksom en... Vi borde bandlysa dem. Vet ni vad vi borde göra? Nu ska vi i alla fall spela in HeyPod 41 och det är kul. Ja, det är så roligt. Det är nice. Hej då. Alla är med. Ja, fyrasen. Vi ses. Hej då. Ja, jag får väl. Fuck off. Every pad has been making. Yeah, tell them. Tell them what? Tell them everything you know about me. I will tell them about your asshole. Well, they will know. They will know someday. They will about know. About your anal. They will anal know. Opening. They will always know. Maybe. Vem fan är Hitler? Vill han pröva? Filip Winter, Filip Winter. Nu ska vi någonstans. Var ska vi? Irak. Irak.
God morgon. Vi har vaknat. Linda ska alldeles strax hem. Gråt, gråt. Nu blir det genast väldigt dålig stämning. Ja, men det ska det ändå bli sen. Ja, det är förstås väldigt sant. Så när flyttar vi alla till Skåne? Imorgon? Aldrig till Skåne. Jag bor redan där. Mitt hjärta bor i Skåne. Så är det. Vi ska väl till Comic Con, I guess. Eller något sånt där jävla skit. Jag vet inte vad det är. Hatar allt. Nu är vi i det underbara stället som inte kallas Satans rövhål. Jo. Nej, Satans strupe kallas det. Den här filuren ska bege sig. Det här sitter mer alldeles strax. Goodbye. Forever. Ja, vi hörs. Sooner or the late. Sooner or the late. Yeah, that's always a good thing if you're a doctor. Castle my asshole. Castle my asshole. Hej då, Linda. Hej då. Hello, hey, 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 hello, hey,